Ha det bra, okej? Okay? Jag lägger mig en sån här. Vi hörs. Ursäkta, det var inte... Sami, nej, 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 det är lugnt. Låt honom sitta kvar. Kom, kom, sätt dig, sätt dig. Den satte sig här av sig själv. Nu har vi blivit bästa vänner, eller hur, Sami? Ja. Ja. Du har tur, för han tycker inte om alla. Så nu är den färdig. Är den färdig? Wow. Och sen kan man dyka. Ja. Jag är barnexpert. Hej. Tja. Tack så fan för att du kunde komma. Jag kommer inte bli borta så länge. Jag kommer hem typ ikväll någon gång. Vart ska du? Svaj, jag vet inte. Det var en investerare som ringde som eventuellt vill investera i mitt bolag. Så tack för att du kunde komma så snabbt. Om du vill träffa en ensamstående morsa så blir det inte sexigare än så här. Jag och Sami kommer ha kul. Hej, Sami. Hej. Läget? Bra. Allt bra. Kom igen med en cool hälsning. Oh, oh. Vad bygger du för något? En trappa. En trappa? Och vart ska den gå till? Det ska bara vara en trappa. Här är hans iPad. Mamma ska gå och jobba nu. Mm. Okej. Okay. Och du har ju träffat Salim och han är ju jätteschysst, eller hur? Ja, det kommer bli jättebra. Fem puss. Vi ses sen. Så vad kan han vara? Kanske i ugnen? Nej! Jag tror att han är i badrummet. Okej, jag går och kollar badrummet. Hej! Var är bollen? Ja, ah, här. Okej, okay, tar du. Tar då. Okej, okay, fråga då. Ronaldo eller Messi? Messi. Nej, mannen. Ronaldo? Nej, Messi. Har du sett Ronaldo ta frisparkar? Inte så utbredd. Lite mindre. Exakt så. Ställ dig här borta. Okej, kolla. Jag ska kasta bollen. Den som tar den först vinner. Redo? Mm-hmm. Okej, jalla. Jalla. Ah. Jalla, spring, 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 spring. Abo, vad snabb du är. Åh, jag har ingen kondis, bre. Hej, Sami. Slim. Hej, ja, bra. Var är mamma? Där. Mamma, Slim har kommit. Sami, vill du leka lite gömma? Okej, okay, jalla, jag letar. Ett, två, göm dig, spring, spring, spring. Hittad. Hade du kul? Ja. Okej. Okay. Ska vi hem? Ja. Shukran. Ma fi mushkila.